Hallå där och välkommen till en alldeles för tidig morgon i London. Jag står vid parlamentet i Westminster, det som kallas House of Commons. Och idag så ska jag ta mig till ett annat parlament, nämligen det i Edinburgh, Skottland, det som kallas Holyrood. Och eftersom att det är jag som är Fredskonung och det här är min YouTube-kanal så finns ju bara ett enda sätt att göra det. Och det är med bara lokalbussar. Välkommen att hänga med. Nu kör vi! Klockan är alltså 5 på morgonen och jag har aldrig startat en av mina lokalbussresor så här tidigt. Tunnelbanan vid Westminster Station har ännu inte öppnat, inte för att det spelar någon roll. Den här resan görs med bara lokalbussar, vilket i London betyder röda dubbeldäckare. Sorry. What is on? Oh, the torch. Men på resan så åker jag alltså inte med tåg, tunnelbana eller något annat som går på spår. Jag åker inte heller med bussar som är Flixbus eller National Express eller liknande. Utan resan görs med bara lokalbussar. Så jag stänger av ficklampan och kameran innan jag ställer mig längst bak i det som brukar kallas för en Boris-buss. En gång i tiden så gick det bussar på Londons gator där den här plattformen var helt öppen och de kallades för Route Masters. Om bussen stod still i trafiken så var det bara att hoppa på eller för den delen av. De här bussarna började fasas ut i början av 00-talet och den sista gick vanlig trafik år 2005. Men busstypen har fortsatt att vara en symbol för staden och när Boris Johnson tillträdde som borgmästare så lovade han att återinföra dem. Fast nu skulle de vara säkrare och uppfylla tillgänglighetskrav. Det staden fick var därför de här bussarna med stora dörrar längst bak som i teorin kan köras öppna. Men de gör knappast det. Men jag står här längst bak och ser Londons morgontomma gator passera bakom mig innan jag kliver av i Trafalgar Square eller Charing Cross. Jag har kommit en liten bit på vägen då hoppat på vid Trafalgar Square och ska nu åka upp till Enfield Town. Hela vägen upp dit. Denmark Street. Vi är mitt i liksom finare områden av London nu, men har också lämnat Trafalgar Square, Nelson Column, som är mitten av London. Ungefär, det är när du ser vägskyltar som pekar mot London och ser så många miles, då är det Nelsons Column. Hur som helst, fortfarande mörkt ute, men har lyckats få den här fantastiska platsen längst fram på dubbeldäckaren, en röd Boris-buss som inte har öppna plattformar, men väl i alla fall någon form av dörr där bak. Charing Cross är faktiskt mitten av London, eller snarare så är det Londons nollpunkt dit alla vägskyltar pekar. Jag har alltid trott att det är den stora Nelsons Column som jag går förbi på vägen mot min nästa buss, men tydligen så är det en liten plakett bakom en staty av kung Charles den första. Men jag vandrar bort till hållplatsen där jag snart möts av en av de sista nattbussarna för natten, nummer N21 mot Enfield Town. Vid hållplatsen på Trafalgar Square så möttes jag förresten också av en dam som irriterat började muttra över sina skor. Sedan så bad hon om ursäkt och förklarade att de helt plötsligt gått sönder och att det nu forsade in vatten i dem.
Det här är när jag som svensk känner mig lite vilsen. Det är ju inte som att någon främling skulle berätta det här för alla som stod på en busshållplats i Stockholm direkt. Jag erbjuder i alla fall mitt deltagande, men inser senare att jag kanske skulle erbjudit henne någon hjälp. Att det är faktiskt det som förväntas i detta land där alla känner ett almighty responsibility, som skämtet om vad de olika nationerna i Storbritannien tror på går. Men jag hade inte med mig några extra skor. Men jag hade ju kunnat erbjuda ett av alla mina extra par strumpor, för tidigare resor har lärt mig att det är något jag alltid vill ha med mig i överflöd. Och även om de blir dyngsura inom loppet av ett par minuter så är det ändå väldigt skönt de där första sekunderna av varma, torra sockor på fötterna. Det här är förresten resans första långa busslinje. Det ska ta 53 minuter för bussen att nå slutdestinationen i Enfield Town. Så det är bara att sätta sig till rätta längst fram och se på utsikten av Londons gator samtidigt som jag pluggar in hörlurar. Det är knappt att jag fattar att jag gör det här. Bussen är ganska tom och ut efter vägen så kommer de ombord 2 personer som pratar om hur de aldrig åkt buss så här sent, eller kanske tidigt förut. Klockan är 26 på morgonen och jag har heller aldrig startat ett av mina lokalbussäventyr så här tidigt. Men anledningen till att jag gör det är för att kunna komma så långt som jag behöver, eller kanske snarare vill innan dagens slut. För den här resan kommer inte att gå på en dag. Men just nu är det nästan lite svårt att ta in att det här händer. Efter att bland annat ha tacklat hela Sverige och även korsat gränser från Norge med bara lokalbussar så är det dags att ta sig an Storbritannien. Och även om jag inte åker genom hela landet så är det ju ingen kort resa jag gett mig på. Vi åker norrut och börjar att resa längs med den norra delen av Piccadilly Line, även om vi stannar på hållplatser mellan tunnelbanestationerna. Det här är nästan mina hemtrakter, eller vad man nu ska säga. Fram till rätt nyligen så brukade jag åka hit en gång om året för att se snooker och tävlingen UK Masters som spelas på Alexandra Palace i närheten. Vi åker förbi Finsbury Park dit bussen mot Alexandra Palace går och förbi Turnpike Lane där jag har bott på ett lägenhetshotell tillsammans med min mamma när jag bjöd över henne hit en gång. Sedan så kör bussen förbi shoppingcentret vid Wood Green där jag brukar sköta alla mina inköp. Men hur fungerar förresten den här resan? Storbritanniens busstrafik är inte alls uppbyggd som den svenska. Medan vi har regionägda länstrafikbolag så körs den brittiska busstrafiken av helt privata företag. Privata företag som säljer sina egna biljetter som gäller på deras bussar. Men med det så kan det bli lite svårt att avgöra vad som är en lokalbuss. Här lutar jag mig mot YouTubern Traveling Turtle som är en stor inspiration för mig. Han säger att en lokalbuss stannar på många hållplatser men bara om någon vill gå på eller av. Medan långfärdsbussar stannar på få hållplatser och alltid gör det. Långfärdsbussar bokar du i förtid medan lokalbussarna är bussar du kan kliva på och köpa biljett till hos föraren. Och så finns det en sak till. I England, men bara i England, så finns också 3-pundsbiljetten. För att öka bussåkandet och göra det lättare för folk att kunna resa trots de allmänt höga priserna som råder i landet, det som brukar kallas för the cost of living crisis, så införde regeringen 2023 ett pristak på bussbiljetter. Från och med januari 2025 är detta pristak alltså sett till 3 pund.
Och för att göra det enkelt, eller svårt beroende på hur man ser det, så kommer jag därför bara att använda dessa 3-punktsbussar, eller bussar som är billigare, som här i London. För London är faktiskt lite av ett undantag. Här så upphandlar nämligen TfL, eller Transport for London, all trafik, och den har ett gemensamt biljettsystem. På så vis är den ganska lik det som finns i Sverige, det vill säga en regional kollektivtrafikenhet som upphandlar trafiken, även om det på sina ställen i landet faktiskt även finns busslinjer som är delvis skattefinansierade. Tyvärr så är denna buss också TfL i en annan, lite tristare betydelse. När vi ankommer Enfield Town är bussen nämligen too effing late. Thank you. Sådär då, framme i Enfield Town och har gjort 2 bussar då i TfL-området här inne i London, även om vi har kommit en bit norrut nu verkligen. Ska fortsätta iväg till ett ställe som heter Potters Bar. Men den bussen, vi var lite sena in, men jag tror att det ska vara ganska lugnt att ta nästa buss ditåt. Schemat är ganska luftigt framöver faktiskt, beroende på lite att den tjänst jag använde för att planera den här resan inte alltid gjorde de smartaste valen och så att det finns, har upptäckt lite smartare rutter som skulle kunna fungera för att klara dagen om vi blir sena. Ja, en del av dem kommer jag använda ändå. Men i vilket fall då så alldeles strax så ska vi vidare med busslinje 313 3-3 mot Potters Bar. På tal om att vara alldeles för sen så är bussen mot Potters Bar 15 minuter försenad. Så det där luftiga bytet på en kvart som jag hade verkar svårgjort, även om bussen till slut ankommer 8 minuter sen. Och när den kommer så är den rätt fullsatt. Det här är nämligen inte bussens utgångsplats. En full buss betyder tydligen kondens på fönstren. Jag börjar också tänka på att de som har på sig ansiktsmask kanske har gjort ett smart val. Tänk ändå att det är 5 år sedan allt kaos med corona startade. Ibland känns det nästan overkligt att man levt igenom den där perioden. För även om vissa saker inte kommer att bli som det var förr, till exempel en del resande och att kanske alltid vara på kontoret, så har annat gått tillbaka till exakt som det var förut. Nästan som att det inte hänt. Men här sitter i alla fall folk med masker för ansiktet på den fullsatta bussen. Ingen kliver av i St. John's Senior School. Det är nämligen midterm-lov just nu. Men tydligen så är det en skola med inriktning på fotboll. Precis efter det så passerar vi hållplatsen New Cottage Farm som är den mest nordliga busshållplatsen i Storlondon. Det finns nordligare busshållplatser som trafikeras av TfL, men den här är den som ligger längst norrut inne i det som skulle kunna kallas för själva London, precis söder om gränsen till Hertfordshire, även om hållplatsen ligger ödsligt mitt ute på ett fält. Bussen är en av få som korsar ringleden M25 och går ut i grönbältet som sträcker sig runt London och hindrar staden från att växa och till slut sluka all landsbygd. Därför blir det snart rätt grönt utanför fönstret.
Efter det så tar det inte lång stund innan bussen är framme vid Potters Bar, där alltså inte någon i familjen Potter efter ett hårt liv bestämde sig för att öppna en pub. På tal om det, transkvinnor är kvinnor oavsett vad en urspårad författare tycker. Sorry? That's our YouTube channel. Yes, it is. What's the name of it? Fred Skål, Crazy Travels. But it's mostly in Swedish, because I'm from Sweden. I'm not from here. Yeah. Thank you. Så vid Potters Bar Railway Station då, och bakom mig så står 296an som är den andra TFL-bussen som går hit. Men jag skulle då ta 313 därför att den skulle ge mig lite mer bytestid, tänkte jag. Den som det blev nu, den skulle varit inne här 07.20. Anslutningen 07.30. Men då går nästa buss istället 8.08, det vill säga nästan 40 minuter senare. Och det enda vi kan göra nu helt enkelt är att leka catch-up. Möjligen hinna med ett annat byte, eller originalbytet som nu blir typ 2 minuter. Så det har jag inte så jättehöga förhoppningar om. Men man kan ju i alla fall försöka, eller titta i alla fall. Annars så blir det alltså att leka catch-up. Det finns, hur sent jag kommer fram ikväll till kvällens stopp, för det kommer ta ett par dagar det här. Och där har jag bokat ett hotell. Så vi får se hur det här går nu då. Men det är inte över med det här, men det blir att försöka komma ikapp på något kul sätt det här. Men det kan gå. Hi, Singapore to St. Albans, please. Förvirrande nog så är buss nummer 84 mot St. Albans också den röd och har en rund TFL-logga. Men bussen körs av det lokala bussföretaget Sullivan Buses och blir på så vis resans första riktiga 3-pundsbiljett. Trots att det är regnigt, allmänt rått och 10 plusgrader utanför har ingen fått för sig att slå igång värmen på den här bussen. Så det känns rätt kallt. Till det kommer det också att vägen är rätt skumpig. En annan sak är alla träd som slår i bussen. Om man nu kör med dubbeldäckare så skulle man ju kunna tänka sig att man håller efter träden närmast vägen, men så är det inte. När jag bodde i Irland så fanns det till exempel ett träd som alltid slog till bussen. Faktiskt en ganska bra väckarklocka utifall att man råkade somna. Vi kör vid sidan av motorvägen M25 men inte upp på den. Generellt sett så kör inte lokala bussar på motorvägarna i Storbritannien utan håller sig på landsvägarna. Det här är faktiskt något jag uppskattar. Det är roligare att se små vägar, byar och orter än att blåsa fram på motorvägen. Och med tanke på att bussen inte har några säkerhetsbälten så känns det säkrare så. Men trots detta så går det fort, väldigt fort. Man skulle kunna säga att vi flyger fram som en raket, eller som att någon har stulit bussen. För jag har inte bett föraren att trycka på gasen i alla fall. Hinner jag nästa buss så hinner jag den. Om inte så blir det en lite mer komplicerad resväg och senare ankomst till hotellet. Det är inte värre än så. Men som sagt, bussen kör fort och är framme 7 minuter tidigt till St. Albans och Peter Street.
Ja, men om man kör bussen som om man hade stulit den, ja då kan det ju faktiskt hända att man kommer 7 minuter för tidigt till slutstationen. Vilket innebär att mitt 3 minuter långa byte som det skulle bli faktiskt blev 10 minuter, vilket ju känns helt klart mer görbart. Och det gör det ju då eftersom att jag faktiskt står här i St. Albans Peter Street på hållplatsläge 10 där nästa buss ska gå, och den bussen går mot Luton som ju då är känd som en av de mer sunkiga av lågprisflygplatserna kring London. Och väldigt långt ifrån London kanske också. Men det är mot Luton Interchange vi ska åka, så inte till själva flygplatsen. Om bara några minuter då så kommer den bussen som ska köras av Arriva Beds and Bucks. Och där är den. Hi, a single to Luton please. Thank you. En kollega berättade en gång att hon varit ute och festat en lördagkväll och att det blivit så mycket att hon bestämde sig för att ta bussen hem. Hon tyckte att det var riktigt roligt för hon hade aldrig kört buss förut. Okej, sanningshalten i det där är såklart absolut obefintlig, men kul att säga på en after work med en bussnörd i sällskapet, eller något sånt. Vi åker alltså med Arriva och deras underavdelning som enligt min bussplanerare kallas för Bed and Bucks efter det geografiska området den kör i. Arriva är ett brittiskt företag som dock 2010 köptes av Deutsche Bahn, även om det sedan dess har sålts till ett riskkapitalbolag. De har verksamhet i flera olika europeiska länder och har även funnits i Sverige där de kört för flera olika länstrafikbolag. Men medan man i Sverige körde under länstrafikbolagets namn så kör man här under egen flagg. Det här är förresten första enkeldäckaren, eller singledecker på resan. Vilket kanske visar att vi kommit lite utanför storstäderna nu. Dessutom så har den bara ett säte på ena sidan mittgången. Det finns förresten både el- och USB-uttag på bussen, men ingen av dem fungerar. Jag frågar chauffören om man kan slå igång dem, men han vet inget om hur de funkar. Jag vill förresten be om ursäkt för bildkvaliteten här. Det är grått och regnigt och fönstren skulle behöva en ordentlig tvätt. Den här bussen är inte den enda som det gäller. Vi kör förbi en av de större vägarna och fastnar lite i vägarbeten på vägen i Luton. Eftersom att privata bolag konkurrerar med varandra så syns också bussar från andra företag. När bussen kommer fram till Luton så finns det faktiskt 2 olika busslinjer att välja på och de avgår ungefär samtidigt. Thank you. Det blir ett rätt snabbt byte i Luton. Jag kan ta Arrivas X1 men väljer istället att åka med Stagecoach och deras linje MK1 till Milton Keynes. Den går ju faktiskt 5 minuter tidigare. Single to Milton Keynes please. Are you filming me? Are you filming?
Yes. What's it for? YouTube, yes. I'm travelling from London to Edinburgh with local buses only. So, thank you. Bussen är bekväm, har lädersäten och USB-laddare som faktiskt fungerar, åtminstone på ena sidan gången. Men till skillnad från bussar som går långväga i Sverige så finns ingen toalett. Eller hur långväga är nu? 50 minuter egentligen. Men den här bussen gör något som alltså är ovanligt i Storbritannien. Den kör rakt ut på motorvägen M1 och gasar upp i 100 km i timmen. Och nej, det finns inga bälten på denna buss. Och med tanke på att det är ganska små säten utan nackstöd så känns det faktiskt mer osäkert än att råka åka utan bälten i Sverige. Men trots det jag sa tidigare så är det här rätt kul. Mest för att det är en udda sak här. Att gasa igenom hela Småland på E4 är kanske inte så roligt, men just här funkar det. Jag lyckas också ladda upp mina telefoner genom att dra en lång sladd över mittgången. Där sitter också ett barn med en iPad och tittar på Baby Shark på ganska hög volym. På något sätt så stör de inte. Jag har mer förståelse för små barn med paddor än vuxna som scrollar TikTok eller pratar i telefon utan hörlurar. När vi sedan kör av M1 så åker vi förbi några stora distributionscenter. Här finns allt ifrån Amazon till DHL och H&M med en perfekt tillgång till motorvägen. Och ganska snart efter att vi svängt av den så är det dags att stanna i Milton Keynes. Right, at Milton Keynes then. Det har börjat regna och jag har ju inte direkt regnkläder på mig. Borde tagit den jackan istället, men det hade varit så kallt i Sverige. Från samma ställe där jag gick av nu på The Point Midsummer Avenue, tydligen inte hela vägen till stationen här i Milton Keynes, så går nästa buss som också är med Stagecoach. Nummer X6 mot Northampton blir det då. Are you for Northampton? Hör jag någon fråga samtidigt som hon börjar gå mot bussen som ställer sig bakom den X5 som ställt sig på hållplatsen. När jag kommer bak så ser jag att folk håller på att gå ombord. Hade det inte varit för henne så hade jag nog faktiskt missat bussen. Hi, single for Northampton, please. Thank you.
Vi åker ut genom staden. Milton Keynes är faktiskt en nybyggd stad som grundades så sent som på 1960-talet. Den brittiska regeringen tyckte nämligen att det behövdes fler bostäder utanför London och planerade därför några så kallade New Towns, som miljonprogrammet fast hela städer. Milton Keynes skulle vara den största och planerades för 250 000 invånare. 2021 hade den 264 000. Eftersom att staden är helt nyplanerad så är den byggd med gator i rutnät, även om det finns rondeller snarare än bara korsningar. Jag har ju pratat pandemi och snooker, och faktiskt så har Milton Keynes en särskild roll för båda. Snooker var nämligen den första sporten som återkom den där konstiga våren 2020. Det gjordes helt enkelt genom att flytta alla tävlingar, oavsett var i världen de egentligen skulle gå, till en arena i staden. Denna arena sitter ihop med ett hotell och på det viset kunde spelare och funktionärer isoleras i sin egen bubbla. Såklart så spelades matcherna utan publik, men för att det skulle finnas något mer än bara tystnad så la man på någon form av applådmaskin. Personligen tycker jag dock att den lät mest som en gammaldags toalett som spolade, en sån där brittisk sak med kedja i taket som man får dra i. Bussen kör inte ut på motorvägen utan på huvudvägen A5, även om den är fyrfilig. Hade den varit en motorväg så hade den antagligen hetat A5M eller fått ett helt eget nummer beroende på dess längd. Vi åker dock inte så länge på denna stora väg utan kör istället ut på landsbygden. Sedan så hamnar vi i Northampton där vi åker runt stan och inte alls stannar på själva busstationen. Ja, men varför ställa sig vid Bus Interchange när du kan köra runt halva stan istället? Eller ja, inte riktigt. Men ja, min nästa buss den går härifrån 12:27. Klockan är typ 5:12 nu. Så jag har ju faktiskt lite tid på mig att hitta varifrån den här bussen går. Och förhoppningsvis också hitta någonting att äta. För jag har faktiskt inte käkat någonting sen igår. Jag tog en kopp te i morse. Borde ju käkat där i Potters bar, men kände inte riktigt för det just då. Så ska se vad jag kan hitta nu. Alltså eftersom att jag började så tidigt så känns det ju nästan som att dagen har gått mycket längre än vad den har. Eller att klockan är mycket mer än vad den är. Men den är ju bara strax före 12. Inte alls sen eftermiddag. Det fantastiskt gråa brittiska vädret kan väl också spela in lite i känslan av att det borde vara sen eftermiddag. Men ja, nästa buss väntar då alltså klockan 12:27. Jo, men det blir faktiskt lite lunch och den kommer ifrån Greggs. Britterna älskar verkligen sina meal deals och ett gäng varma veganska sausage rolls får bli dagens lunch. Sorry, you're not for Leicester next? No. Because it was supposed to go here, but yeah. Yeah, I don't know where it is. All right, no worries, mate. Cheers. Bussen jag ska åka med är sen, oklart varför. När den sedan väl ankommer på en annan hållplats så får jag dörren i ansiktet. Och så händer inget mer. Efter ett tag så öppnas dörren igen och vi som börjat kö får gå ombord. Single to Leicester, please. I'll talk. Thank you. Thank you. Så med det så kommer vi i alla fall iväg mot Leicester. Men först ska vi ut på landet. Vi stannar till lite kort vid torget i Market Harbour och hållplatsen efter heter Springfield Street. Det finns inga utrop och det har inte gjort det sedan London, så jag håller koll via kartan.
En man går runt i bussen och öppnar alla fönster. "Going all sweaty in it?" säger han när han kommer fram till mig och frågar sedan om jag kan öppna även det fönstret jag sitter bredvid. "Sorry, I rather not actually", svarar jag. "I'm kind of freezing." Jag gissar att det här är helt fel svar och att det mer artigt hade varit att faktiskt öppna fönstret. Men som sagt, jag fryser. Det är blött, rått och knappast varmt. Ändå så har mannen på sig shorts och klagar på att han svettas. I byn Kibworth Beacham, som är en av 2 byar i området Kibworth, så stannar vi också vid en hållplats märkt The Square innan vi åker vidare. Det kliver sedan på ett gäng ungdomar vid skolan, även om alla skolor i England alltså har ledigt just nu. Efter ytterligare landsbygd med öppna fält och bondgårdar så åker bussen in i staden Leicester med sina 373 000 invånare. Först så ser vi de klassiska parhusen innan det blir mer tät bebyggelse mot stadskärnan. Thank you so much. Cheers. Ja, men framme i Leicester då och på Haymarket busstationen härifrån måste jag gå till St. Margaret's busstation som ligger ungefär 3 minuters promenad bort. Ja, 10 minuter ish, lite mer sen hit och min nästa buss går enligt mitt schema klockan 3:15, men å andra sidan så går bussen varje kvart. Så att ja, det är väl lika bra egentligen att bara ta sig dit bort och ta en buss. Också ska passa på att ta och använda toaletter här också. För jag såg att det fanns sådana och det har varit lite mindre sådär service med toaletter på långa busssträckor eller för den delen laddare. Jag tror jag kunnat ladda telefon på buss en enda gång. Men med det så ska jag då alltså snart ta nästa buss som går mot Derby. Så Leicester har alltså 2 stora bussterminaler som ligger bara några minuters promenad ifrån varandra, vilket ju kan verka märkligt. Men medan Haymarket, dit vi anlände, mest tar hand om lokala busslinjer så tar St. Margaret hand om långfärdsbussar som Flixbus och National Express. Men om bussterminalen mest hanterar långfärdsbussar, varför går jag då dit? Bra fråga. Till att börja med så går det inte bara långfärdsbussar här utan även en del lokala linjer. Men bussen jag ska ta kan kanske ses som långvägen. Det är nämligen dags att hoppa på en flygbuss. En flygbuss som faktiskt ingår i 3-punktsregeln. Dessutom så ska vi inte till själva flygplatsen. Hi, single to Derby please. För denna Skylink till East Midlands Airport går också hela vägen till Derby och den stannar vid själva flygplatsen på vägen dit. Och ganska snart så blir det också tydligt att många använder den här bussen som en lokalbuss mellan olika hållplatser utefter vägen. Men det syns att det är en flygbuss. Den har lite extra plats för bagage och bordet jag sitter vid har till och med plats för trådlös laddning. Även om telefonen ganska ofta glider av laddplattan när bussen svänger eller kränger till. Lyckligtvis så finns också vanliga USB-tag och jag får tillfälle att ladda mina olika telefoner. Staden och Leicester grundades förresten av romarna år 50 och blossade under andra halvan av 1800-talet upp som en stor industristad. Nu för tiden är de största industrierna inom livsmedelsbranschen. Det här är också en multikulturell stad där cirka 40% av invånarna kommer ifrån det som kallas etniska minoriteter. Många har härkomst från de forna kolonierna, framförallt i Asien.
Bakom mig så sitter annars 2 tonårstjejer där den ena underhåller sin kompis med att sjunga poplåtar där hon byter ut orden mot en del av platserna vi åker förbi. Det är faktiskt rätt underhållande. Resan kommer att ta 2 timmar, så det är bara att slappna av och kanske till och med dra på lite musik. I could have really liked you. I bet that's why I keep on thinking about you. So shame. You said I was good, so I poured it down. And now I don't understand it. You don't mess with love, you mess with the truth. And I know I shouldn't say it, but my heart don't understand why I got you on my mind. Why I got you on my mind. Why I got you on my mind. Why I got you on my heart don't understand why I got you on my mind. You think you know something? Why I got you on my mind. You think you know something? Why I got you on my mind. You think you know something? Why I got you on my mind. Got yourself. Vid 4-tiden så kommer vi sedan fram till själva flygplatsen. Först så stannar bussen vid en av DHLs fraktterminaler innan vi stannar vid flygplatsens busstation. Därefter så gör vi ett uppehåll vid avgångshallen. Härifrån så kan du främst flyga med lågprisbolag som Ryanair och Jet2, även om irländska Aer Lingus också flyger här till Belfast av alla ställen. Hello and welcome to Skylink. Our next stop is the Flight Training Centre. This bus is for Derby, calling at Castle Donington, Shardlow and Alveston. Hola y bienvenido a Skylink. Este autobús es para... Men trots att det är många och informativa utrop på olika språk så känns det samtidigt som en av SL-bussarna som går till Arlanda, eller för den delen lokalbussarna som körs av Ruter till Gardermoen, och inte som någon av de traditionella flygbussarna. För bussen stannar ju vid allt ifrån fraktterminalen till övningsplatser och på en massa hållplatser i orterna runt omkring. Och medan vi fortsätter mot Derby så kommer till och med solen fram. Det är synd att det snart kommer bli mörkt. Och slutligen då, klockan 5:05 så kommer bussen fram till Derbys busstation. Thank you. Så där är jag i Derby, at Derby Bus Interchange, och ja, nästan 2 timmar, 1 timme och 50 minuter på den där flygbussen, och nu så är det 1 timme och 20 minuters väntan till klockan 18:10 till nästa buss. Men jag börjar känna mig lite halvtrött nu, då höll på att slumra till lite där på bussen. Men samtidigt, jag tror att det mest betyder att jag behöver fylla på lite med sockerenergi faktiskt. Någon chokladbit eller så är jag säkert igång igen. Vi har ett gäng bussar kvar, så dags att försöka hålla sig flytande. Hi, single to bacon please. Thank you. Jag filmade verkligen ingenting i Derby. När man nu har 1 timme och 20 minuter på sig så här vid 5-tiden så borde man ju fundera på lite mat.
Problemet är bara det att jag sällan är så jättehungrig när jag är mitt i resandet. Jag lyckas aldrig hitta lugnet att sätta mig och äta, men jag brukar också få ångra det. Så istället går jag in på Co-op och köper lite choklad, en dricka och en mugg te. Sedan så pratar jag lite i telefon för att fördriva tiden. Den här bussen körs av High Peak Buses som kör en blandning av bussar i området som företaget tagit sitt namn efter. Den här bussen kallas bara för TP och går från Derby till Matlock, men också vidare till platserna Bakewell och Buxton. Och jag ska till Bakewell. Jag försöker filma ut genom de repiga och smutsiga fönstren. Kanske beror alla repor på att bussen skrapas av många träd, jag vet inte. Men jag har varit lite orolig för den. I och med det konstiga linjenamnet så har det varit lite svårt att avgöra om den faktiskt är med bland linjerna som har 3-puntsbiljetter. Systemet fungerar nämligen så att bussbolagen själva bestämmer vilka busslinjer som ska vara med i systemet, och det finns en webbsida på gov.uk som listar alla dessa nummer, både de som är inkluderade och de som inte är det. Men jag tror att denna ska inkluderas, och när jag kliver ombord så inser jag att den faktiskt gör det. Men planeringen här är också lite svår, för när jag började planeringen så räknade jag med att byta i Matlock. För hittills har jag nästan följt i fotspåren av en brittisk YouTuber som kallar sig It's All About the Journey, och han bytte där med en enorm språngmarsch. Det gör inte jag. Han åkte förresten inte till Edinburgh utan ville se hur långt norrut han kunde komma från London på 2 dagar. Spoiler alert, jag kommer längre än honom. Men planeringen känns lite skakig. Dels för att Google inte visar hela busslinjen på sin karta och att jag måste gå mellan 2 olika busshållplatser utan ha allt för mycket tid att göra det. Och dessutom har bussen inga utrop och jag är smått osäker på vilken hållplats som är bäst att gå ifrån. Nåväl, bussen kostar 3 pund och snart så sänker föraren belysningen så att det blir lite behagligare med mörkret utanför. Dessutom så kan jag se lite vad som händer där ute. Vi stannar till i Matlock och står några minuter innan bussen kör vidare. Det blir ut i mörkret som ibland avbryts av små samhällen. You good? What are you doing there? Video? Yeah, I'm making a music video. Oh, cool. Yeah. Trying to get from London to Edinburgh with only £3 buses. From where? From London to Edinburgh with only £3 buses. How's it going up to you? Ännu en gång så är det någon som undrar vad jag håller på med. Jag har fått fler sådana här frågor i Storbritannien än vad jag får i Sverige, och de som frågar är betydligt mer engagerade i svaret. Någonstans i byn Darley-Dale går paret av medan jag har ungefär 10 minuter kvar på bussen. Enligt Wikipedia så finns det en mängd olika kyrkor i byn och några sportklubbar. Efter samhället så blir det mörkt igen medan bussen fortsätter sin färd längs med vägen som är numrerad A6. Men så strax före 7:30 på kvällen så kliver jag av i Bakewell framför puben som heter The Manners. Här vill jag passa på att tacka alla er som stöttar mig på Patreon. Om du också har möjlighet och vill stötta mig med en bussbiljett så blir jag väldigt tacksam. Om du gillar den här videon så får du jättegärna trycka på tummen upp-knappen och glöm inte att prenumerera om du inte redan gjort det. Det kommer såklart att komma både fler tåg och bussäventyr framöver. Jag lovar att du inte vill missa något. Tyvärr så kan jag inte slinka in och ta en pint. Jag har nämligen bara 10 minuter här och måste hitta till hållplatsen Portland Square. Det går ganska smärtfritt. Hållplatsen ligger precis runt hörnet från puben, även om jag får leta runt lite bland hållplatslägena. I'm good, how are you? Sing up to shuffle, please. Bussen kostar alltså även denna 3 pund, men jag får be om kvittot. Det har blivit rätt många kvitton att fixa med för bokföringen.
Men ombord då på TM Travels linje nummer 218 till Sheffield och jag är tillbaka på dubbeldäckare. Och även om det är mörkt ute så lyser i alla fall bussens framljus upp vägen. En väg som är kurvig och kantas av skog. Så ska vi få snookerreferenserna ur vägen då. Jag har verkligen inte planerat den här resan utifrån mitt intresse för snooker, men det är i Sheffield som VM spelas varje år. Bussoperatören TM Travel startades annars som ett familjeföretag i mitten av 90-talet och då hade man bara en buss. Sedan dess har företaget växt och kör mest helt kommersiella linjer. Det här är en av dem. Vägen är smal, slingrig och det känns som att vi åker i en brant backe. Även om vi är på väg mot en stor stad så känns det som väldigt mycket landsbygd nu. Det är faktiskt riktigt trist att göra den här sträckan i mörker. Vi är i det bergiga, eller främst kulliga området Peak District och kör genom naturreservatet Blackamoor som är hem till en mängd olika fågelarter. När vi kommer in i Totley så har vi nått fram till förorterna till Sheffield. Det här är faktiskt den mest sydvästra av dem och den ligger precis på gränsen till Derbyshire. När vi når Doro Totley Railway Station, som betjänar bägge förorterna, så är vi lite mer än 7 kilometer från stadskärnan, även om vi har 20 minuter kvar enligt tidtabellen. Vi åker nu ner för backarna. Peak District har fler runda kullar än kantiga berg men ligger ofta en 300 meter över havsytan. Så vi har en bit att åka ner. Vi kör förbi Nether Edge och jag funderar på om det finns någon drake här som jag ska slåss mot. Men jag ser ingen sådan och nu är det faktiskt bara raka vägen in till stan. I Sheffield så har jag 20 minuter på mig att gå från den stora Sheffield Bus Interchange till busshållplatsen Arundel Gate. Ska jag dra ett Disney-skämt här? Ja, jag vet att det inte uttalas på samma vis, men det finns i alla fall en ort i Norge som heter Arendal, även om den ligger i södra delen av landet. Men från Arundel Gate ska jag ta buss 2A som körs av Stagecoach Yorkshire. Och nej, det är kanske inte den mest mysiga väg som finns att gå och det känns nästan lite sketchy. Men jag kommer fram till hållplatsen med gott om tid kvar. Medan jag väntar på bussen så spenderar jag tiden med att ringa till hotellet och berätta hur sent jag kommer att dyka upp. Vilket inte kommer vara några problem. Single to Highland, please. För jag har faktiskt ett par bussar kvar denna första resdag, även om klockan redan är 10:09. Jag är på väg till Market Street i orten Hoyland som inte ligger i Sheffield utan är en del av området kring Barnsley. I och med att busslinjerna körs av privata bolag så är de, till skillnad från i Sverige, inte helt begränsade till geografiska områden. Därför så är det inte jättesvårt att hitta bussar som korsar gränsen mellan olika grevskap, förutom då i London. Det svåra är dock att få tidtabellerna att fungera med varandra, åtminstone när man kommer mer ut på landet. Den här busslinjen går 2 gånger på morgonen, 2 gånger mitt på dagen och 2 gånger på kvällen. Men det finns alternativ som faktiskt hade tagit bort ett byte. Men då hade jag varit framme senare och det vill jag inte riktigt. Så medan vi lämnar industristaden Sheffield med sina strax över 1,5 miljon invånare så tjuvlyssnar jag på ett mobilsamtal. I'm on the 2A. I'll ring you when I'm at Market Street. We can just grab a nice pizza. No, not just a pizza, a nice pizza.
På tal om industrier så var staden med och startade mycket av den industriella revolutionen. Här ska också världens äldsta fotbollsklubb finnas. Men ja, precis som tjejen som ska försöka gottgöra något med en riktigt bra pizza så är det dags för mig att kliva av vid Market Street innan bussen sedan fortsätter mot ett stort logistikföretag. Bye. Thank you. Hoyland är då platsen. Välkommen hit. Här är det väldigt dött och öde och stängt dessvärre, för att här hade jag hoppats kunna plocka upp någon macka eller någonting att ha som middag när jag väl kom fram till mitt hotell i Barnsley som är nästa ställe på resan som blir sista stoppet i kväll innan vi fortsätter imorgon bitti. Men det verkar inte låta sig göra här, utan det är tyst, tomt, ingen här, allting stängt. Så det är väl bara stå och vänta på bussnummer 66 mot Barnsley. Sing it to Barnsley please. Den här bussen går i en loop från Barnsley genom Hoyland och runt orten innan den kör tillbaka till Barnsley igen. Så egentligen hade jag bara kunnat gå ett par minuter för att möta bussen på väg ut från loopen. Men det gjorde jag inte. Mest för att jag var lite osäker på vart stället var och det vore synd att missa bussen, även om det går ett par till ikväll. Men det hade ju varit trevligt att gå in på puben som fanns runt hörnet, om inte annat för att låna toaletten. Att köra genom loopen tar sin lilla tid, faktiskt 10 minuter. Och när vi kommer ut ur den så är det bara ett par minuters promenad från Market Street. Ja, jag slapp att frysa i alla fall. Men bussen skakar något fruktansvärt och jag försöker hålla still telefonen jag filmar med så att den inte ramlar av fönstret. Men det går knappt. Jag hoppas att du inte blir sjösjuk. I Barnsley så tycker Google Maps att jag ska gå av i Westway, vilket var en dålig idé. Det här blev dessutom första delen i en kamp med denna mobilkarta för kvällen. Thank you. Så har jag fått tag i lite halloumi kebab. Ska se vad det är från en pizza place här i Barnsley. Annars var det väl ett misstag att gå av här borta, för det kommer ta jättelång tid att ta sig till hotellet. Jag är redan jättetrött och klockan börjar bli alldeles för mycket. Hela idén det här med att inte ta in på hotell versus att ta in på hotell. Kommer man till Barnsley 22:30 och första bussen går 5:10 så kan det ju vara värt. Men nu börjar liksom klockan snart bli 11. Jag vill vara i säng innan midnatt. Men ja, vill jag käka så. Jag måste ju liksom upp strax efter 4, någonting sånt. Sedan så tog det dock en evighet att använda kartan till att titta till hotellet och jag var inte där förrän vid midnatt. Och det var ju lite surt att jag inte hann använda det där badkaret. Och med det så avslutar jag denna del 1 av 2 i serien om resan mellan London och Edinburgh med bara lokalbussar. Glöm inte att prenumerera och ringa i notisbjällran för att inte missa nästa avsnitt.